Mycket bra, Henrik! Bekymrad när vi inte gör. Nu är det försvaret som är dåliga. Alltså. Nu.
Samma rörelse, tredje gång, tre på raken. Thank you.
Det ligger samma poäng som Skure, jag vet inte. 3 och 4, 4. Ja, 4 plats. Vår starka sida här. Snacka bakåt istället nu, killar. Nej. Kontinuerar hela tiden med att måla. Ja. Bara stå hänga på det. Droppa ner! Nedra! Det är snabbt. Kolla vad det var på högerkanten. Tack så mycket!
det var nära. Nej, inte jag heller. Oj, han är på bra, HP! Bra, HP! Vad är HP? Det första! Matcherna gick tån sönder på. Så det, ja, det är, jag tror han kommer in andra här så vi ska testa andra. Jonas! Var med bakåt nu! Bra, Jerka! Mycket bra, Jerka!
Det var allt på en gång där. De ligger och kör på gränsen där alltså, hela tiden. Så att, nej, det där kan man inte göra på det. Mycket bra, Valle! Bra, Hannes! Och Jonas, jag tattar. Ja, han sitter där. Det är rehab fortfarande som gäller för honom. Det är, säsongen är körd på honom, så att säga. Så att... Mycket bra, Valle! Mycket bra, Jonas! Jag har hört ingen straff. Oh!
Bra jobbat!